Daniel Tinell, varmt välkommen till Alliansloppet 2013. Spurtmästaren kallar jag dig. Oj, ja, det är kanske första gången jag har hört det, men det är bra, det tackar för. Det är start om bara några sekunder alltså av den sjätte upplagan av Alliansen. Till nästan 30 000 åskådare runt banan. I år räknar de med lite mer. Det ser ut. Precis här nu så har vi alltså då spurtpriset och det här går ju undan. Det här är mycket pengar att fightas om och ära och berömmelse förstås. Men det blir väl ändå Könsta som tog. Sista gången på väg åt så då att ta hem ytterligare en skall. Här under Alliansloppet. Han vann ju alltså 2012. Han vann Vasaloppet 2004. Tjejerna. Och Sandra har kopplat greppet. Sandra Hansson tar det.